I den här filmen så ska jag visa hur man ritar grafer. Och jag ska rita grafen till den rätta linjen y lika med 3x plus 2. Och när man vill miniräknaren ska rita någonting, så då trycker man på den här knappen uppe till vänster som heter y lika med. Och då får man fram här flera olika funktioner då, som jag kan sätta in. Och jag har ett helt tomt fönster, så jag kan börja med att sätta in den här då. Så det blir 3 och så sen skriver jag x plus 2. Sådär. Och sedan så finns det något som heter window här. Och det är, om jag trycker på den så visas det massa siffror här. Och det är ju så att när min miniräknare ritar upp den här räta linjen, så måste jag tala om hur den ska rita upp den. Och i det här fallet så kommer den att rita upp det i ett fönster där minsta x-värdet är minus 10. Största x-värdet är plus 10. Skalan på de här skalsträcken på x-axeln är 5. Minsta y-värdet är minus 10. Största y-värdet är plus 10. Och skalsträcket är 1. Så när jag trycker här på graf, så kommer den då att rita upp min linje. Som ni ser här så får jag ju inte den här linjen att vara över hela det här området, utan man ser att linjen kommer här borta och går iväg upp i miniräknaren. Så vill jag att den här linjen ska synas i hela fönstret, då måste jag ju ändra graderingen på den här y-axeln. Jag måste få ett högre värde längst upp här och jag måste ha ett högre negativt värde här nere. Så jag trycker på window och så går jag ner till y-axeln. Och istället för att ha minus 10 så skriver jag minus 30 här. Och istället för 10 här så skriver jag 30 där. Och så trycker jag på graf, då ska ni se vad som händer. Då ändrar mitt fönster utseende. Fördelen med det här är att jag ser ju mycket bättre den här linjen, men jag ser ju inte vad som händer här. För det skulle ju vara intressant att kunna se hur det ser ut här. Och då kan jag ju antingen gå till window igen och ändra området. Ett annat alternativ jag har är att trycka på zoom här. Och välja någonting som heter zoombox. Och då får jag en liten markör som jag kan flytta så här. Och med hjälp av markören så ska jag göra en låda. Så att jag väljer det övre vänstra hörnet. Och så trycker jag enter. Och så sen så väljer jag det nedre högra hörnet på min låda så här. Så. Och när jag nu trycker enter så kommer miniräknaren att förstora upp det här området som jag har valt till hela fönstret här. Så jag trycker enter och då förstorar miniräknaren upp det här fönstret. Sen så kan jag ju använda mig av lite beräkningsalternativ i miniräknaren, för den kan även göra vissa beräkningar. Om jag trycker second och en knapp som heter kalk här, så, då kan jag till exempel bestämma nollläget. Jag går ner och väljer zero. Det här nollläget, det är den här punkten när linjen skär x-axeln, alltså när värdet på y är lika med noll. Och nu måste jag tala om ett område för miniräknaren. Och nu vill den veta det vänstra gränsläget, alltså vilket är det mest vänstra värde den kan ha. Och då trycker jag så att jag kommer till vänster om den här skärningspunkten. Där. Trycker enter. Då frågar den efter höger läge. Så ställer jag mig på den sidan. Så.
Och nu vill den att jag ska gissa var någonstans nollläget är. Och jag ser ju att tydligt att det är här. Jag behöver inte ställa mig så nära, utan miniräknaren kommer att räkna ut det här ändå. Så jag brukar bara trycka enter. Och då får jag här att funktionens värde är 0 när x är minus 0,666667, det vill säga minus 2/3.